Har du väntat länge? Ja, typ en kvart. Tur att det var jag som kom då. Ja, så är inte så där. Tänk om det var Kristin. Lugn, hon har inga nycklar längre. Men ni hade trevligt igår. Ja. Det... var inte så att hon flörtade? Nej då. Ja, hon frågade bara om jag träffade någon. Och du svarade inte? Nej, vad skulle jag säga? Men du verkar ju ha pratat med henne. Mm-hmm. Hon sa att hon är kär i dig. Sa hon det? Ja, tyvärr. Oj då. Oj då. Ja, hon förtjänar ju verkligen att träffa någon. Dessutom verkar hon väldigt gärna vilja det. En väldigt fin tjej. Ska jag bli svartsjuk? Inte alls. Jag säger en sista gång nu. Lägg ner fannet. Ge det nu. Vi behöver inte spela något spel här, Magnus. Nej, men jag blir så nervös att se att du gillar henne. Du, jag måste iväg. Jag ska träffa Emmas lärare. Hon ringde och ville ha ett samtal. Vadå? Ja, nu. Vadå? Nu? Ja, nu. Nu på en gång. Uh-huh. Jag ska träffa Emmas lärare. Jag ska inte träffa Fanny, nej. Ja, men när kommer du tillbaka då? Jag kommer så fort jag kan. Men, Vad är det för något? Det är bara lite reklamgrejer till baren. Jag kommer in sen, snart. Varför kan inte någon bara spränga skattemyndigheten? Jag orkar inte. Jag fattar inte det. Men sånt där håller jag på med hela dagarna. Ja, men det förklarar ju ett och annat. Men kanske kan jag hjälpa er, om du vill. Det är bara att jag hugger in lite på fritiden så får jag en schysst inblick i ett superhäftigt mediebransch också. Nej, men allvarligt, kan du? Ja, vad ska du ha månadslön då? 10 000? Nej, men leende kanske. Jo, då betalar jag hellre. Och varför tackar ni till gratis hjälp, förklara? Hampus kan göra det här, jag fattar inte. Jag håller med. Vi kan lita på Hampus. Om du inte själv vill söka uppskov och skattmasen och hitta rätt blanketter. Du kanske är road och sånt. Okej. Okay. Ronny, är han här? Ja, jag har ringt honom. Hur känns det nu? Alltså, snälla Carl, vi måste ta det till sjukhus. Nej. Bara Ronny kommer bli helt bra. Det måste vara han. Skynda dig. Jag är så tacksam att du kunde komma, Ronny. Hej, Carl. Jag mår visst inte så bra. Nej, jag ser det. Har du hjärtklappning? Ja. Skakningar? Mm. Huvudvärk? Tår i munnen? Okej. Vad är det för fel på mig? Det var ju precis det här jag var rädd för. Du vill inte lyssna. Alltså, förlåt, det verkade som att han var så... mådde så bra förut. Han var upp och gick och... Ja, men det är inte samma sak som att må bra, Nadja. Herregud, människa. Carl, här ska du få. Ta de här. Nu ska vi se. Vänta. Nu ska vi se. Så. Alltså, än en gång, Ronny. Jag är så tacksam att du kunde komma. Du har rätt. Vi måste berätta för Kristin. Har du varit en lättnad? Det vet jag inte, men det vore mycket värre om hon fick reda på det av någon annan. Ska vi berätta det tillsammans? Kan inte du berätta det först? Själv? Varför det? Ja, bara för att det inte ska bli en 2-mot-1 situation. Försöker du smita nu? Nej, jag tänker bara på Kristin. Då kan du berätta lika. Det är inte jag som är föremål för hennes låga.
Men det är du som vet att hon är intresserad. Jag misstänker bara. Dessutom är det du som är hennes mor. Mm, du måste förstå att det är... Ja, det är fruktansvärt känsligt. Mm. Vad ska jag säga då? Oh, det vet jag inte, men... Säg något om att... Nej, men jag vet... Att du har känslor för mig och att du undrar hur hon ställer sig till det. Jag har något oskyldigt. Ja, då var vi där igen på ljugarbänken. Jag är ledsen, men jag vill bara inte såra henne. Hon sa att hon hade en tendens att bli kär i fel killar. Ja, det stämmer tyvärr. Det är sällan besvarat. Det är varmt. Jag har ju vacklat lite fram och tillbaka vad det gäller min sexualitet alltså. Jag tror att det var Magnus som hade gjort det eftersom det är han som är pappa till Thelma. Ja, rent konkret så är det ju så, men alltså jag har ju alltid varit homosexuell. Men nu känns det som om jag börjar vackla lite. Hur känner du då? Jag vet inte, men jag vet inte om jag är kär i Magnus fortfarande. Jag kanske är hetero, va? Mm. Vad tror du? Man kanske skulle prova. Känner du det så ska du väl göra det. Jaha, det här är Emmas lärare. Ta dig brasan. Vem är Emma? Ja, Emma, det är en tjej som Fred brukar ta hand om lite ibland. Kom igen, Fredrik, vi har massor att göra. Tack för att du lyssnade. Ja, jag hoppas du inte avslöjat för mycket om oss två. Alltså, jag menar, vi får inte tynga fan med våra problem. Oroa dig inte, gubben. Jag är bara så intim med dig. Hej då. Hej då. Stör dig på mig här. Jag tänkte om du kanske kunde stanna i natt bara. Ja, inte lämna honom nu heller. Det gör jag inte. För sen imorgon kan jag ta över. Så att samma sak händer igen. Nej, jag tror inte det, Nadja. Vadå, det här är väl bara en tillfällig yrsel eller något? Nadja, vill du verkligen äventyra Karls hälsa? Nej, jag trodde väl det. Så, nu måste jag be dig att lämna oss ensamma här. Så. Underbart, kan du visa den baklänges också? Du, är det så farligt att jag bor hos er? Du accepterar det själv. Ja, men det var innan jag visste att det var hela överklasskittet med cateringfrukostar och snitsiga morgonrockar. Vänta, störs du nu av min morgonrock? Ja, den är ful. Ja, men det är bara att jag gör mig av med den. Är du nöjd då? Alltså, du klampar in och tror att du kan ta över allt. Först hemma och så nu här på radion. Bara för att ha pengar. Är det så du ser på mig? Ja, det är så jag ser på dig. Men du, jag tror att det är våra tidigare möten som spökar oss. Och jag erkänner att jag var intresserad av dig. Ett tag. Men nu vet jag att du är pappas pojke som tror att du kan köpa allt. Och det är inte riktigt min stil. Långt därifrån. Jag är glad att du kunde komma. Ja, jag var allt för nyfiken för att kunna säga nej. Mm. Ja, som du ser så kanske jag inte mår precis så bra just för tillfället. Men jag tyckte ändå att det var viktigt att jag fick tala med dig. Jag har förstått på ditt arbete att du är en person som håller ärlighet högt. Ja, jag hoppas det. Men ännu högre sätter jag ju folk som går rakt på sak. Okej. Jag är utsatt för en komplott. Av min familj. De har försökt döda mig. Och nu försöker de ta tidningen ifrån mig. Jag kämpar emot förstås, men de är alldeles för många. Och vad vill du jag ska göra? Jag vill helt enkelt ha dig på min sida. Jaha. Ja, som tack så
kommer att få en belöning som jag inte tror att du blir missnöjd med. Det är synd det här när man alltid får sina misstankar bekräftade, eller hur? Du, om du så nödvändigtvis vill skänka bort pengar, kan du ge dem till Kristin? Hon är värd dem. Hon är inte så oskyldig som du tror. Vem är Emma egentligen? Emma? Mm? Ja, hon är en släkting till mig. Jag har känt henne hela livet, kan man säga. Mm. Ja. Du har bara tagit hand om henne? Mm. Hon hade inga föräldrar, eller de ställde inte upp så bra, så ja, du vet hur hon är. Hon är jättegullig, hon är 15 år. Jag uppskattar verkligen folk som bryr sig. Men det borde finnas fler av din sort. Fredrik har precis berättat för mig om Emma. Ja, har han? Mm. Ska du bara stå där med dem där? Vad har vår kära Fredrik berättat? Men Magnus, svartsjuka är ingen bra drivkraft. Nej, jag är inte svartsjuk. Du kan inte vara svartsjuk på hans dotter. Jag blir bara så förbannad dotter? På dig. Dotter? Men Emma, Fredriks dotter. Varför sa han inte det för? Har han inte sagt det? Jag tror det. Om jag så lägger man till. Nu har Carl försökt att köpa mig. Nej, är det sant? Ja, det förvånar mig inte. Vart ska du? Var tror du? Snälla Kristin, lugna dig. Du, det här visar ju bara att Carl känner sig desperat. Vad vinner du på att gå dit? Ingenting. Nej, Ben har rätt. Du var så jävla förbannad. Ja, vi förstår det. Ja, jag behöver lite luft. Du, jag tänker berätta så fort jag blir ensam med. Jag tycker nog att du ska vänta lite tills det här har hunnit lägga sig. Ja, men Magnus, det är ju inte mitt fel att du är så förbannad klant, eller? Nej, men du hör väl själv hur det låter. Fredrik har berättat allting om Emma. Ja, men jag skulle själv tro. Ja, har ni inte kommit längre? Gå hem, jag stänger här, har jag sagt. Jag är så jävla trött på den här storyn. Men nu har du lovat, och nu får du ge fan en bra förklaring. Ja, men gå nu, jag kan inte lyssna på er, inte gästerna heller. Okej? Okay? Och för att du inte vill stanna kvar längre, vad ska vi göra då? Jag ska tala med henne, bara du slutar gnälla. Hej då. Tja. Okej, då kör vi. Bort med alla bord och stolar. Här finns ljus, askkoppar, sprit och cigaretter. Och alla drinkar 50 spänn. Läsk 20 och cig 40. Ölen då? Den tar vi 35 för. Och ni får bara servera det jag ställer fram, okej? Ja, har ni skivorna med er? Varsågod. Bra. När tror ni gästerna börjar komma? Om en timme ungefär. Okej. Då kör vi. Sätt igång. Och du får hjälpa mig att täcka för fönstren här. Du, tack för att du hindrade mig från att springa till pappa. Jag skulle bara ångrat mig i alla fall. Vet du vad jag brukar göra när jag blir så upprörd? Nej. Jag brukar sticka ut och fiska. Nej. Ofta? Nej, inte sen mitt fiskespö blev stulet. Får du köpa ett nytt då? Ja. Jo, du, igår. Jag skäms lite grann för att jag bara sprang iväg så här plötsligt. Anledningen var att jag och... Nej, men det var jag som drack lite för mycket. Förlåt att jag blev så där privat. Jag fattar att du träffar någon. Ja, det var just det. Nej, men vi skiter i det här nu. Vi kan väl bara skita i det. Jag tycker jättemycket om dig som vän.